närmare nu, Henrik Rydström. Ja, kort så här, bara sekunder efter matchens avgörande. Vad susar genom din skalle just nu? Ja, dålig andra halvlek. De chanser, kliver. Vi spelar ju bara på närmsta hela tiden. Gör det jävligt enkelt för dem. Faller in i någonting som kanske var hösten för Malmö förra året. Långa spelavstånd. En och en. Backar fast det inte finns hot. Liksom, jag förstår spelarna för det är gamla demoner som vaknar till liv. Så det måste jag ju grotta lite i. Sen är väl, tycker jag ändå, de svarar bra på de förändringarna vi gör. Och, ja, vi har ledning med en minut kvar förlängning. Det bör vi kunna lösa. Besvikelse såklart. Ja. Det är, för ett par år sedan så var det bara tre byten. Ni kunde nu genomföra några byten, men det såg ut som att en del av dina spelare verkligen gick på knäna, framförallt fysiskt här under förlängningen. Ja, vi har haft Gabriel var sjuk i veckan, AC har varit sjuk. Det är klart att till exempel, det är klart att det blir ju säger av att lite sådär, så att det är lite sådana grejer, men det är ju så det är. Det har ju de också, många som knäar. Därför blir det ju kanske ingen högkvalitativ fotboll, om man säger, i förlängningen. Så va, men nej, vi är mer besvikna på att vi, jag tycker vi blir fega i andra halvlek, och som sagt, vi tar ett kliv tillbaka och börjar spela en och en, och det behöver vi ordna till. Okej, Henrik, tack för att du stannade till.